Tror du ungen var där när jag kommer? Nej, men då har de ju slarvat bort honom igen. Jag blir galen. Det är bara lite halsbränna. Det får gå över av sig själv. Det som gör så ont. Duktig va? Ja, jo i alla fall. Sen när jag kom hem. Vad starkt att stå för sin sura mage. Ja, precis som du, Torsten. Försurad ända upp i munnen. Istället för halsbränna, Losec Mups, receptfritt på apoteket.